Hej och välkomna till XYZ-skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Den här lektionen heter 3.3, förenkling av uttryck. Och vi ska först titta på den här bilden där det finns en fråga. Hur lång är omkretsen av den här dörren? Och basen på dörren är A och höjden på dörren är B. Och om höjden är B så är ju om alla vinklar i den där dörren är 90 grader så är även höjden på andra sidan B. Och det innebär att överdelen av dörren då är, som är parallell med basen, också har längden A. Så att omkretsen på den här dörren får vi genom att ta alla sidor och addera dem med varandra. A plus B plus A plus B. Då får vi hur långt det är runt om dörren. När vi har fyra termer på det här sättet som ska adderas så kan vi kasta om ordningen på de här termerna utan att det påverkar storleken på summan. Så att vi skriver alla A-termer ihop och alla B-termer ihop på det här sättet. Därför att A plus A kan vi skriva som 2 gånger A eller 2A. Och B plus B kan man skriva som 2 gånger B eller 2B. Och sen adderar vi ihop dem där. Då har vi nämligen gjort det som kallas för en förenkling av uttrycket. Uttrycket såg ut så där från början och när vi har förenklat det så ser den ut på det där sättet. Då säger man att man har gjort en förenkling av det algebraiska uttrycket. Nu ska vi träna på att förenkla några uttryck. A. Då har vi 5y plus 2y. Och eftersom båda de här termerna innehåller y-variabeln så kan vi alltså addera ihop dem. Så får vi 7y. Uppgift B. 9z och då skriver jag z med en sån här liten pinne på. Minus z. Och varför skriver jag det då? Jo, för att jag skriver så slarvigt så att när jag var i eran ålder så gjorde jag fel på prov ibland för att jag trodde att jag hade skrivit en tvåa när jag egentligen hade skrivit ett z och tvärtom. Så därför började jag skriva z med en liten pinne på. Så skriver du slarvigt så gör som jag. Sätt en liten pinne på z så gör du mindre fel. Okej, vad blir det här då? 9z minus 1z. Jo, det blir 8z. C. 12x minus 14x. Och det går ju inte, tänker kanske någon av er nu. Men det gör det visst. Det är bara det att vi kommer få en negativ differens. Så att, känner du dig osäker på hur man räknar negativa tal så tycker jag du ska rita upp en tallinje någonstans i ditt räknehäfte som du kan använda när det dyker upp negativa tal. Rita den på sidan längst bak till exempel i räknehäftet så har du tillgång till den hela tiden. Jag har ritat en tallinje längst ner som går från minus 15 till 15. Alltså minus 15 och sen har du 0 i mitten och sen har du 15 där borta. Och nu ska vi använda den här tallinjen för att räkna tal C då. Då börjar vi på 12 och 12 har vi här. Sen ska vi subtrahera och då rör vi oss åt vänster på tallinjen. Och vi ska röra oss subtrahera med 14. Här måste vi röra oss 14 steg åt vänster. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Då hamnar vi på minus 2. Så differensen i C blir alltså minus 2x. Och det då? Då har vi minus 5a minus 8a. Återigen då så kommer vi få en negativ differens. Så att jag suddar på min tallinje så jag kan använda den igen. Men den här gången ska jag börja på minus 5. Minus 5 har vi där. Så ska jag subtrahera 8. Om jag subtraherar ska jag röra mig till vänster 8 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och då hamnar jag på minus 13. Minus 13. Ja. Vi har några exempel till. Förenkla uttrycken. A. Och ta för vana att du skriver av uppgiften först i ett räknehäfte. 5x plus 3 plus 2x minus 9. Sådär. Och
då kan man kasta om ordningen på de här termerna. Så att vi skriver x-termer för sig och vanliga siffertermer för sig. Och då får vi, då gör vi så att vi skriver en ny rad under för att det ska bli enklare att se vad man har gjort för någonting. Och då skriver vi 5x och sen hade vi plus 2x. Så, och sen hade vi plus 3 här, plus 3 och sen till sist minus 9. Sådär. Nu har jag skrivit x-termerna ihop och siffertermerna ihop. Och då ser vi att 5x plus 2x, det blir 7x. Och sen plus 3 minus 9. Ja, då kommer vi att få ett negativt tal igen. Så att jag använder min tallinje som jag har ritat längst ner. Ställer jag mig på 3. Och sen ska jag subtrahera 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och då hamnar jag på minus 6. Minus 6. Det var det. Uppgift B. Då har vi A plus B minus 2A minus 2B plus 3B. Och som jag sa, ta för vana att skriva av uppgiften i ditt räknehäfte först. Och sen så för varje förenkling eller för varje moment jag gör så skriver jag en ny rad för att, ska bli, för att lösningen ska bli tydlig. Så börjar jag med att titta på mina A-termer och den har jag där, A, och sen har jag minus 2A. Sen har jag inga fler. Så jag får A minus 2A. B-termerna, då har jag B där, minus 2B och plus 3B. Plus B minus 2B plus 3B. Så, nu har jag skrivit ihop alla A-termer och alla B-termer. Och då kan jag räkna ut vad det blir. A minus 2A. Ja, får jag ett negativt tal igen. Då tar jag hjälp av min tallinje här nere. Och A betyder ju 1A. Så att då får jag alltså ställa mig på 1. Och sen ska jag subtrahera med 2. Det vill säga röra mig åt vänster. Två steg på tallinjen. 1, 2. Och då hamnar jag på minus 1. Så jag får alltså minus A. B-termerna då, som vi har här. Då tycker jag att det är enklast att man till exempel tar B där och sen adderar jag 3B. Då får jag 4B och sen subtraherar jag 2B. 4B minus 2 blir B blir ju 2B. Alltså plus 2B. Sen brukar man inte skriva förenklade eller förenkla uttryck och låta dem börja med ett negativt tal. Så det kastar de ordningen på de här två termerna för att det ska bli lite snyggare. Så att jag får 2b minus a. Så, nu känner jag mig nöjd. Och nu är vi även klara med den här lektionen. Men titta gärna in på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Där hittar du massor med fler filmer att titta på. Hej då!